64 eller 6147. Det är att köpa grönsaker till en restaurang. Graferna som ni ser här då visar hur kostnaden i kronor beror på vikten x kilogram. Så vi ska svara på frågorna A. Vad kostar 4 kilogram paprika? Så paprika. 4 kilogram. Så vi ska titta där. 2, 4, 6. 160 kronor. Lök. Som är 5 kilogram. Så har vi den. Och det är 40 kronor. B. Vad kostar 1 kilogram lök och 1 kilogram potatis? Så lök först. Så har vi 40 kronor. 5 kilogram. Så har vi 8 kronor per kilogram. Det här är lök vi pratar om. Potatis då. Om vi kan titta på 5 kilogram och det är bara 20. Så har vi 20 kronor. 5 kilogram. Så får vi 4 kronor per kilogram. Och det här är potatis. C. Jag köpte lika mycket paprika som lök och fick för det betala 720 kronor. Hur mycket köpte han? Så har vi. Om vi tänker på att. Om vi tänker så här nu då. Att paprika, hur mycket per kilo? Så jag skulle kunna först 160 kronor per 4 kilogram. Så har vi 40 kronor per kilogram. Det här är för paprika. Så om jag skulle sätta in för paprika, den här skulle vara y är lika med 40x. Lök skulle vara y är lika med 8x. Och potatis skulle vara y är lika med 4x. Okej? Okay? Så man köper paprika som är 40x. Dino då? Nej, C fortfarande. 40x. Addera med lök som är 8x. Är lika med, totalt är det 720. Lika mycket ju, köpte han. Så har vi 48x. Är lika med 720. Och dividerar vi båda leden. 48. Så får vi x är lika med 720. Dividerar med 48. Det är 15 kilogram. Och då skriver man här 15 kilogram paprika. Och 15 kilogram lök. Så vi tittar en gång till. Vad kostar 4 kilogram paprika och 5 kilogram lök? Ska vi skriva 160 plus 40, det är 200 kronor. Vad kostar 1 kilogram lök och 1 kilogram potatis? Så det ska vara 8 plus 4, det är 12 kronor. Och sen se här vårt svar.